Att handla säkert i all ära, men vi behöver ju också kunna handla smart. Och här för att lära oss hur vi kan utnyttja e-handelns möjligheter till fullo är Maria Wiezell, som är konsumentjuridisk expert på Sveriges konsumenter. Och du står redan här. Välkommen hit! Tack. Du, jag tänker, vi har ingen tid att förlora, så det ska bara köra på. Nu vill jag lära mig att handla smartare. Ja, nu har vi ju fått höra av Karl-Emil hur vi ska göra för att hamna på den sidan vi faktiskt vill handla från. Eh, Maria Wiezell heter jag då och kommer från organisationen Sveriges konsumenter och vi har ett projekt som heter Konsumenträtt för alla som just vänder sig till eh, personer som är medlemmar i våra pensionärsorganisationer och personer som har lite funktionsnedsättningar. Eh, och jag kommer då prata utifrån mina erfarenheter, både som konsumentvägledare men också, på Sveriges konsumenter, men också som konsumentjuridisk expert. Eh, och det här att handla digitalt. Vi har ju fått fantastiska möjligheter att i princip utan att lämna vårt hem handla från hela världen. Vi har en digital global marknad. Vi kan jämföra varor och tjänster utan att gå hemifrån. Och det kan vara jättebra för man kan ha olika fysiska eller psykiska eh, besvär som gör att jag klarar inte av att gå ut och handla i butik. Det kan också vara så att jag bor på en ort där det inte finns så mycket att handla i och då är det också fantastiskt att kunna göra detta hemifrån och få varorna hem till mig eller till närmaste postombud. Eh, jag kan hitta och jag kan jämföra priser. Jag behöver inte springa runt och jämföra priser. Jag kan också välja på vilket sätt vill jag betala? Vill jag betala med mitt bankkort? Vill jag betala med mitt kreditkort? Vill jag ha en faktura i efterskott och betala när jag fått hem varan och se att den faktiskt är bra? Eller vill jag använda en betalningsförmedlare som kanske tar ett visst ansvar att betalningen inte går till säljaren förrän jag fått varan. Nästan det bästa med att handla digitalt, det är ju att man har 14 dagars ångerrätt och 14 dagars ångerrätt. Det betyder att när du har fått hem varan, provat den och upptäckt att nej, det kanske inte var så bra som jag hade tänkt mig. Då kan du skicka tillbaka den. Har de talat om att du ska betala en returfakt får du betala det. Men du kan alltså ta hem och prova eh, och se om det passar dig eller inte. Går du in i en butik och handlar, då har du ingen lagstadgad rätt till den här ångerrätten. Och vad är det jag ska prata om nu då? Jo, jag sa ju det här med prisjämförelser. Väldigt många av oss har ju begränsad ekonomi och man vill ju ha det bästa priset på den vara som man har tänkt man ska köpa. Det finns olika tester där jag kan gå ut på nätet och, och jämföra den ena modellen eller den ena varan i förhållande till den andra. Eh, och var säljs de till bäst pris? Eh, jag kan också gå ut och titta efter recensioner. Eh, det är Alltså andra kunders omdöme om den varan eller den butiken som jag har tänkt att handla i. Och sen lite grann om säkra betalningar. Det är det jag hoppas jag kan ge er lite verktyg så att när ni är ute och handlar på nätet så ska ni känna er lite tryggare och ha ett litet hum om vad som är viktigt att tänka på. Tester och prisjämförelser, det är ju kanonbra att vi kan göra digitalt och då är det viktigt att vi har säkerställt att det är kunniga och oberoende experter som lämnar de här omdömen om varorna som vi köper eller butikerna som vi köper av. Det gäller att man är uppmärksam på huruvida de här omdömen som lämnas är eh, sponsrade eller om det här är oberoende tester, oberoende information. För det kan ju vara olika resultat du får om det är någon som tjänar pengar och talar om att den här är bra eller någon som inte gör det. Till exempel så har vi ju influencers som får en massa produkter som de gör reklam för utan att identifiera. De talar inte om att de faktiskt betalt eller får varor som de ska göra reklam för. De eh, omdömen ger ju inte jag så mycket för att de är värda särskilt mycket. Samma sak om man säljer sina egna produkter. Det är ju inte heller ovanligt att influencers säljer sitt eget varumärke och det är klart att man pratar gott om det man tjänar pengar på själv. Sen är det också viktigt att man är uppmärksam på om när det gäller pris att man jämför samma sak, det vill säga ingår det frakt? Ingår det andra avgifter? Eh, vad är det för någonting som... Vad är det för parametrar som jämförs i de här prisjämförelserna? Och sen är det jättebra med, med de här jämförelsesidorna, att man oftast kan sortera dem efter pris eller efter ja, kvalité, olika kvalitetsparametrar som är olika för oss. Vi tycker olika saker är viktiga. Och här har jag kommit fram till en sida som är Råd och Röns testsida. Råd och Rön är ju en tidning som har funnits sedan 1958. Den har många år på nacken och eh, gör oberoende tester. Man går ut i vanliga butiker, köper in de varor som man ska testa, skickar iväg dem till testlabb. Eh, och det gör man i stora testlabb ute i Europa. Och det är ju just för att man ska få så bra kvalitet på de tester som man gör. Man lämnar omdöme på Dels bäst i test, det som har fått högst poäng. Som ni ser här har jag valt Thermos. som är alltså ett av de senaste testen man har gjort. Här har de samma poäng, men man kan också testa då på bra köp. Då kan det vara samma kvalitet, men eller nästan samma kvalitet. Men det är billigare. Då blir det ett bra köp. Du får mycket för pengarna helt enkelt. Och Som ni ser här uppe där det står eh, eh, samlat. Det finns eh, samlat betyg, det finns tillverkare, modell och pris. Du kan alltså sortera i en lång lista. Det har testat jättemånga modeller och det är ju fördelen med internet att man kan lägga ut mycket mer än vad man kan göra i en papperstidning. Om jag går vidare, här har jag valt nu samlat betyg och så går jag vidare i den här tabellen så ser ni att det är fyra modeller jag valde ut. Jag ville testa och sen ser ni bara en bråkdel av alla de parametrar som man kan jämföra. För som jag sa innan, vi är ju olika. En del tycker det viktigaste är priset. En del tycker det viktigaste är om de är användarvänliga. En del tycker det är viktigt om det håller sig varmt. En del tycker det är viktigt det här med om det finns några miljögifter om de är lätta att rengöra. Det finns massa olika parametrar man kan sortera på och välja. Och om ni tittar på där det står eh, siffrorna så ser ni också att det, man kan länka sig vidare och då kan man länka sig vidare till prisjämförelsesidor. Och det är samma sak här, att man kan sortera, eh, till exempel om man vill jämföra att handla i fysisk butik eller i digital butik. Och här ser man var man hittar den billigaste och då kan man sedan också eh, jämföra eh, var jag ska gå att handla för att få samma produkt till det bästa priset. Ibland kan det vara i butik och ibland kan det vara på nätet. Oftare är det ju lite billigare att handla på nätet, men då ska man tänka att det kan tillkomma fraktkostnad. Eh, och man kanske måste hämta den på ett upphämtningsställe som inte passar mig. Men ofta kan man ju beställa frakten hem till sig själv. Eh, ett annat verktyg, förutom att vi kan titta på tester och att jämföra priser, det är ju vad andra konsumenter tycker om varan och vad andra konsumenter tycker om den butik som jag har tänkt att jag ska handla i. Eh, det är otroligt viktigt att veta vem det är man handlar av. Det förstod vi ju från förra eh, föreläsningen. Eh, vi får väldigt många frågor från konsumenter som när jag ställer frågan vem har du handlat av? Så vet man inte vem man har handlat av. Man tror man har handlat av webbadressen och det är ju inte det som är själva butiken. Men jag vill ju också veta vad är andra konsumenters erfarenhet av att handla i den här butiken eller att handla av det här, eh, handla den här produkten? Och nu har vi faktiskt nya regler som säger att eh, företagen måste redovisa på vilket sätt de säkerställer att det faktiskt är riktiga människor, kunder som faktiskt har varit i den här butiken eller köpt den här varan som talar om vad man tycker om det. För de här recensionerna i stort måste man ta med en nypa salt. Dels finns det falska recensioner där företagen själva recenserar sina egna produkter och dels kan det ju vara konkurrenter som lägger ut recensioner för man vill sänka ett företag. Men nu finns det regler som säger att företagen måste tala om hur de säkerställer att det är riktiga konsumenter. Så att... något bättre att titta efter hur gör företagen för att säkerställa att det faktiskt är riktiga eh, konsumenter som har lämnat de här recensionerna? Och jag kan visa här en recensionssida som heter REKO eh, och de lägger ut information hur säkerställer vi att det faktiskt är riktiga kundomdömen? De tittar, alltså hur de, hur, hur de sammanställer information som de får om recensioner och de har kontakt med företagen och de har en hel avdelning som sitter och granskar så att recensionerna faktiskt är korrekta. Och även om man gör allt det där då, så kan man ju råka ut för både bedrägerier som vi har hört både Jan och Karl-Emil berätta om. Men vi kan ändå råka ut för det vi som konsumentvägledare kallar för fulsälj. Eh, nästan ja, majoriteten av samtalen som jag får som konsumentvägledare, de börjar med Jag har blivit lurad och då kan det vara så att man har hamnat på en sida man tror att det är en svensk sida. Man har gått in på en sån här Facebook annons och inte uppmärksammat att du kan välja språk och du kan välja vilken valuta du ska betala i. Och kan du välja språk och valuta, då är det förmodligen ingen svensk sida. Man hamnar på det vi kallar dropshipping sidor som är som en annonsplats där fabriker säljer sina varor och och då är det oftast varor som skickas från Asien. Svåra att få tag på företaget och svåra att eh, skicka tillbaka och ibland svårt att få något överhuvudtaget. Det handlar om abonnemangsfällor. Man tror att man har köpt eh, någonting som ska gälla en månad och sen övergår det i en eh, tillsvidare prenumeration. Det vanligaste är ju de här provpaketen med hälsokost av olika slag. Man tror att man får ett gratis ex, du betalar bara frakten och sen egentligen så handlar det också om en slags prenumeration och då kostar det inte 29 kronor utan då kostar det flera hundra i månaden och varar i ett eller två år. Men som jag sa, det som är viktigt att tänka på, vi har bedragare och vi har Säljare som är inte särskilt seriösa, även om de håller sig inom lagen, som försöker få dig att köpa sånt som du inte har tänkt att köpa. Så kolla upp. Vem är det jag handlar av? Finns det kontaktuppgifter? Kan jag ringa till företaget? Och vad är det jag tackar ja till? Jag ska säga att jag gjorde själv ett misstag. Jag skulle ha en fälg med ekra. Jag gick till en butik. De hade inte fälgen, men han sa i butiken Köp den på nätet. Titta här, den här ska du köpa. Jag gjorde som han sa. Jag beställde det som han hade visat att jag skulle köpa. Min man tyckte att det var lite billigt, 119 kronor för en fälg med ekrar. Men det stod ju fälg med 36 hål. Nu hade jag kanske inte läst hela texten, för vad fick jag hem för 119 kronor? En fälg utan ekrar. Så även om man är uppmärksam så kan det bli fel. Så kolla noga. Vad är det jag faktiskt tackar ja till? Och sen 14 dagars ångerrätt. Det är jättebra och det är från det du har fått vara. Och är det för bra för att vara sant? Ja, men det har vi ju hört flera gånger nu idag. Då är det förmodligen så. En fälg med för för kronor, Det var för bra för att vara sant. Och helst inte betala i förskott. Gör du det? Betala med ett kreditkort för då kan du vända dig till den som har ställt ut kreditkortet om något går fel. Och sen leta efter symbolen Säker e-handel. Och här bara vill jag tala om att det finns hjälp att få både innan man köper och efter man köper. Lokal konsumentvägledning. Konsumentverket har ju en rådgivningstjänst som heter Hallå konsument. Konsumentbyråer. Vårt projekt Konsumenträtt för alla om du är med i någon av pensionärsorganisationerna och Allmänna reklamationsnämnden. Och här kommer mitt testamente. Kolla texter, prisjämförelser, om fritextomdöme. Ångerrätt i 14 dagar vid distansköp. Tre år kan du klaga. Det handlar inte om ångerrätten, utan det är när det har gått fel. Och så var kritisk och ha inte bråttom. Och då tackar jag dig för de här tipsen. Superbra att du också visar vart man kan vända sig om det går fel, tänker jag. Mm. Nu hade ju du också råkat ut ja. för det här. Jag ställde ju en liknande fråga till Jan och jag hade en som på lur, men mm. jag tycker du har berättat det. Men då, då skulle jag vilja fråga dig så här om, om, om du tänker på ditt eget beteende, ja. vad, är, vad är ditt favorittips? Liksom, vad, vad gör du själv när du handlar på nätet? Jag, är, jag handlar inte så jättemycket på nätet. Det jag handlar det är resor och det är hotellrum. Det är väl och sen cykelprylar brukar jag handla. På nätet också, för det är inte så lätt att hitta cykelaffärer som har det jag behöver. Men ett av de bästa tipsen som jag vill förmedla, det är faktiskt att man inte handlar själv, utan har man möjlighet så var två, speciellt om du ska köpa resor eller hotell. Det är så lätt att man klickar fel. Jag har haft konsumenter som har köpt, de skulle till USA och så hamnade de i Australien. Och det var ingenting man kunde ångra, för resor kan du inte ångra eller hotellrum man bokat till fel dag. Alltså, det, det är så himla lätt att göra fel. Mm. Eh, så är man fyra ögon istället för två. Hade min man, hade jag liksom haft med honom där så hade han ju sett att ja, men 119 spänn, det är inte rimligt att få ett jul, alltså en fälg med eh, ekra. Jag tänkte, jag hoppades att jag skulle få det för 119 kronor, men han hade kanske bromsat mig där. Så två par ögon litar på magkänslan? Ja. Du kommer ju såklart också få en fri biljett till eh, Internetdagarna 25 till 26 november. Eh, och så får jag tacka dig för idag. Tack.